igen och varmt välkomna att fira andakt med oss i Gamla Uppsala kyrka. Ordet som vi har här på altaret säger ju en hel del om vad det handlar om. Vi har kommit till tacksägelsedagen. Niklas kommer att prata mer om det alldeles strax. Temat är lovsång och jag ska läsa evangeliet som är hämtat från Lukas den här gången. Under sin vandring mot Jerusalem följde Jesus gränsen mellan Samarien och Galileen. När han var på väg in i en by kom 10 spetälska emot honom. De stannade på avstånd och ropade: Jesus, mästare, förbarma dig över oss. Då sade han till dem: gå och visa upp er för prästerna. Och medan de var på väg dit, då blev de rena. En av dem vände tillbaka när han såg att han hade blivit frisk. Med hög röst prisade han Gud och kastade sig till marken vid Jesu fötter och tackade honom. Han var samarier. Jesus frågade: blev inte alla 10 rena? Vad är de andra 9? Är det bara den här främlingen som har vänt tillbaka för att ge Gud ära? Och han sade till mannen: stig upp och gå, din tro har hjälpt dig. Ja, i berättelsen som Anders läste så var det bara en av 10 som kom ihåg att säga tack. Att det ska vara så svårt att säga det här lilla ordet tack. Ett litet ord på bara 4 bokstäver. Och jag tror kanske att alla föräldrar någon gång när ens barn var små och de fick någonting så har man fått påminna barnet att vad säger man? Vad säger man? Och så är det lilla ordet tack man har velat få fram. När man lyssnar på många människor idag så verkar det som att många glömmer bort en bokstav i det här ordet. Det blir mycket ack i våra dagar. Men så händer det plötsligt något. Plötsligt kommer det klirr i kassan. Och ett gyllene te gör sitt intåg. Och så kommer tacksamheten. Tack. Men så går diskmaskinen sönder eller en parkeringsbot. Och så är vi där igen och säger ack. Eller så vaknar man en dag som Rönnedal och skuttar med ett skratt ur sin säng. Kroppen känns som i ungdomens dagar. Man flyger fram i motionsspåret och då kommer det där underbara ordet tack. Men så händer någonting med ryggen, så slår gubbvaden till och då blir det ack. Och så här håller vi på, mina vänner. Vi söker ett te som består, men det är så svårt. Vi vacklar hela tiden mellan tack och ack. Och till slut är man beredd att ge upp. Men kära vänner, det finns ett te som består. Ett te som har stått där i 2000 år. Gud har valt att bli människa genom Jesus Kristus. Gud har på så sätt delat våra livsvillkor och känner oss bättre än vad vi känner oss själva. Och när Jesus dör på korset och sedan uppstår igen så visar Gud oss att det finns en bestående tacksamhet. En tacksamhet över att det finns alltid en väg igenom alla svårigheter. Att Gud vill få bära oss här i livet och en dag genom döden till det eviga livet. Så mitt i allt elände så kan det alltid få födas en lovsång och en tacksamhet till Gud som trots allt alltid finns vid vår sida. Tack gode Gud för det. Vi ber.
Gud som har skapat världen, vi tackar dig för arbete och vila, för dag och natt, för människor och djur och för allt det sköna i din värld. Främst tackar vi dig för din största gåva, Jesus Kristus, som omsluter allt med välsignelse. Din är äran i evighet. Amen. Tillsammans så ber vi också Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Prisa.